Charlotta Wikmans häxdotter. Det här är nog den enda bok jag har läst där huvudpersonen blir kroppsvisiterad av djävulen. Men jag förstår inte riktigt varför hon känner att de behöver sprida ut kroppsdelarna över stora delar av Västra Götaland. Hallå och välkommen till Fantasykanalen. Idag snackar vi svensk fantasy igen. Innan vi går in på det, kom ihåg att prenumerera på Fantasykanalen och tryck på den där lilla ringklockan också. Så får du notiser varje gång vi lägger ut en video. Idag snackar vi om Charlotta Wikmans häxdottern och det är det Pontus och Linnea som ska göra. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hej! Hej. Vad är det här för bok? Det är en bok som vänder sig till en lite yngre publik. Mm, det handlar om Alva som går i sjätte klass och ska börja högstadiet till hösten. Och det är liksom slutet av terminen, de ska ha lite avslutningsaktiviteter och allt är ganska tråkigt för hon bor i en liten, liten by och sen dyker det upp en jätteläskig typ. Oh. Som, ja, och det blir konstigt, liksom ett klassrum som den här läskiga typen är i som är olåst och öppet. Helt, sen när den här läskiga typen som väl är har försvunnit, då är klassrummet plötsligt låst. Och lite så här läskiga grejer börjar hända. Det kommer en ny klasskamrat som är väldigt trevlig, men ändå det är något konstigt. Mm. Och så blir det liksom bara konstigare och konstigare och den här läskiga typen verkar vilja, som ett monster fast man vet inte riktigt vad det är. Och verkar vilja henne någonting, men oklart vad och hur mycket vet hennes mamma om det här egentligen? Mm. Och, ja, och så blir det liksom mer och mer mystiska grejer. Mm. Mm. Det är ganska mycket som händer, kan man ja, väl säga. Ja, det känns så. Redan från start. Ja. Och jag tycker öppningen är ofta riktigt bra gjord. Mm. De första kapitlen innan det brakar loss på riktigt så att säga är det väldigt snygg stämningsuppbyggnad. Det är ju, ska man säga, gränslandet, fantasy-gränslandet skräck där, som det ofta är i urban fantasy-varianter. Och jag känner ju igen mig i Alva, den här 13-åriga huvudpersonen, ganska bra. Hon påminner jättemycket om mina systrar från när vi var barn. Ja, ja. De var hästtjejer, det är hon också. Jag känner igen bitar av det. Hon känns liksom som en ganska trovärdig 13-åring på ett bra sätt. Mm. Inte liksom längst ner i hackordningen, inte högst upp på social queen, utan liksom någon sån här allmänt neutralt mellanläge som ingen riktigt har koll på för just att hon det. Försöker vara anonym. Sådär. Som passerar lite obemärkt tonåring. Mm. Ja. Men hur funkar resten av karaktärerna? Funkar Alva som huvudkaraktär genom resten av boken? Ja, de andra karaktärerna är ju ofta, där blir det ju, de är lite lösare i kanterna. Mm. Och det kanske lite också hänger samman med att det i början som är ganska fint utmejslad men sen efterhand i boken så liksom kommer det in väldigt många fler karaktärer och det gör att det blir lite rörigt och vem är vem och varför dök den här upp. Så att det blir, då kan man hamna i en situation där det blir lite svårt att hålla isär de olika karaktärerna. Mm. För där är också att en del av de vuxna karaktärerna beter sig väldigt lika. Och också bitvis beter sig lite för likt hur tonårskaraktärerna beter sig. Så att det blir svårt att känna den vuxna rösten i karaktärerna. Och just det. När det ska vara en lärare, ett par äldre häxmästare och liksom mamman och det här. Det blir lite löst i kanterna emellanåt. Okay. Ja, jag saknar den liksom tydliga distinktionen mellan de olika karaktärerna utöver Alva. För som du säger, de glider in i varandra i både hur de agerar och hur de pratar. Och ibland också glider de in i den neutrala berättarrösten. Det är väldigt svårt att skilja det från varandra i vissa tidpunkter när det är viktigt att göra det. Mm. För när första biten av boken bara följer Alva och hon inte förstår vad som pågår, det är då den här bra
ja men skräckfantasy-biten kommer. För att hon förstår inte och vi ser det bra genom hennes ögon. Men sen när vi börjar förstå, då glider det liksom ut i kanten och blir lite luddigare och sådär. Och det är synd att det perspektivet tappas, tycker jag. Just det, alltså man tappar Alvars perspektiv lite ju längre man kommer. Vad säger vi om handlingen då? Vi var ju inne lite på att det är lite fantasy, lite skräck, lite läskigheter. Är det läskigt? Bitvis tycker jag nog det. Bitvis är det läskigt. Den här öppnings... när hon första gången träffar det här monstret eller vad det är. Vi vet inte riktigt vad det är. Det är läskigt. Jag är jätteförtjust i en bit lite senare när hon hör röster utifrån skogen. Och det ser man ju på omslaget att det är en lucka i marken som det kommer ledsna, skräckslagna röster ifrån som ropar på hjälp. Och den biten är snyggt gjord. Den twisten är väldigt bra genomförd. Kul. Så bitvis är det... men sen också efterhand som handlingen går framåt så kastar hon in lite för många olika händelser i det. Jag tänkte lite på det här tjeckovska geväret, att om man sätter upp ett gevär på väggen i första kapitlet så ska det avfyras helst i fjärde kapitlet och annars ska man inte hänga upp det på väggen alls. Men vad som händer här är snarare tvärtom, att det blir ganska många gevär som åker upp på väggen och nästan inte hinner hänga där innan hon måste plocka ner dem och avfyra dem. Så det blir väldigt många olika detaljer som händer. Hon ska åka hit och hon ska resa dit och det dyker upp nya karaktärer och läraren ska hjälpa henne. Och sen kommer det en ännu äldre häxmästare som ska hjälpa henne och de har en magisk vagn. Och sen dyker det upp en flock med monster som jagar dem i skogen och sen försvinner de. Och ovanpå det så vid något tillfälle måste de ta sig ner i själva helvetet. Och blir tillfångatagna där och sitter av i Lucifer. Ja, mäktigt. Väldigt mäktigt. Rakt av liksom kristna helvetet Dante Alighieri varianten här det liksom. Det är faktiskt en ganska kul idé. Ja, det får man ju säga. Och det passar ju med hela den här parallellen till häxprocesserna och att häxorna under liksom processerna skulle vara ja men djävulens hantlangare och allt det där ondskefulla liksom, så att det passar in tematiskt, men där någonstans upplevde jag att pacingen tappade mycket. För som du säger, det är lite för mycket som händer hela tiden. Det går lite för fort, lite för många saker att hålla koll på. Och där så är det liksom in, hända, ut. När det lika gärna skulle kunna vara liksom finalen på hela boken känns det som. Om det hade fått andas ordentligt. Just det. Ja. Men du var inne här på häxprocesserna. Och var kommer det in liksom, i det hela? Ja, där kan vi ju prata världsbygget lite. Ja. För världsbygget blir lite svårt. Eller det som, för mig som läsare så blir det lite svårt att hantera världsbygget. För att när jag först läser det så känns det som att ja, men det här är våran värld. De befinner sig i en stad eller en by som faktiskt finns i Sverige, i verkligheten. Men sen har författaren gjort om lite granna. Och sen har vi det här med häxprocesserna också. Och det finns foton av häxprocesserna i den här världen. Och där kände jag att jag bara, nu blev jag åksjuk. För fotograferingskonsten uppfanns på 1800-talet och häxprocesserna var på 1600-talet. Så det blev väldigt långt isär. Och där hade jag gärna i världen velat ha en bättre förklaring till. Alltså att vi inte är i det Sverige som vi känner till. För det är för likt, men sen har vi vissa saker som är radikalt olikt. Och det hade behövt förklaras bättre, känner jag. Just det. Men häxprocesserna kom ju in i det här att allting har sitt ursprung i häxprocesserna. Och det visar sig att det här monstret var inblandat i de dåtida häxprocesserna och det har liksom trådar och följder in i berättelsens nutid. Och Alva, vår huvudperson, är ju då den häxdotter som titeln pratar om. Kan man ju anta. Och hon lär sig ju under historiens gång mer om både häxprocesserna och vad det är att vara en häxa, och det finns naturligtvis hemligheter av olika slag i historien också. Och det är lite kul att få den historien berättad för sig, även om det är
en av de sakerna som jag gärna hade sett strukturerats om lite grann, för att det blir så mycket i kombination med allt annat som händer. Tänker jag. Ja, förstår. Men vi har varit inne lite på häxdottern, vi har varit inne lite på att de hamnar i helvetet. Alltså det känns som att det är mycket så name dropping av grejer man känner till. Ja, och en av de sakerna hon gör ibland är ju att name droppa. Ja, men som exempel, när hon, Alva, ser att magiker finns, då är det en av de andra karaktärerna i boken som håller i en trollstav som lyser i ena änden. Mm. Och då tänker hon direkt på Harry Potter, för det är en fullkomligt logisk sak att en 13-åring som ser en fungerande trollstav tänker på Harry Potter. Liksom. Absolut. Men jag känner också, där gör man sig själv lite av en otjänst när man börjar att namedroppa andra. Mm. För då blir det automatiskt att man börjar jämföra med dem. Just det. Och om vi tittar på annan urban fantasy eller samtidslitteratur, är det väldigt sällan mig vetligen som det är sådana direkta namedrops till liknande, direkt i samma genre liksom. Ja. Jag kan inte komma på att de ens namedroppar typ Trollkarlen från Oz eller någonting i Harry Potter. Det är lite sjutton alltså. Jag tror att i typ Rivers of London tror jag de nämner Harry Potter flertalet gånger faktiskt. Som ett litet motbevis. Ja. Men jag tror också du har rätt i att det kanske inte är jättevanligt. Nej. Ja, men vilket betyg ger vi då till häxdottern? Hur många trollstavar får den? Ja, jag har velat lite här, men jag tror jag landar på en 2. Mm. Inte den starkaste av 2 jag har delat ut. Men det är så pass mycket potential i det här, särskilt i början när det är mer skräck än renodlad fantasy som jag tycker verkligen lyser igenom. Så att det finns mycket Wickman har framför sig som jag hoppas ska bli snäppet tuffare än det här, får jag väl säga, rakt av. Ja, men härligt. Men en 2. Och Linnea? Ja, jag har också funderat lite. Och jag landar också i en 2. Yeah. Inte heller den starkaste 2 jag har gett. Och en sak som gör att jag är lite ändå tveksam här, är ju det här som jag tror verkligen inte är någonting som författaren gör med flit. Mm. Men det finns några formuleringar som jag tror, eller upplever, kan råka trigga ätstörningar för den som har den problematiken. Just det, så var lite försiktig. Så där tänker jag också vara lite försiktig om man vet att man har det. Men jag vill vara väldigt tydlig med att det här är ju inte någonting som författaren gör med flit. Ja, det tror jag verkligen inte. Utan det är svåra när man ska skriva fram tonårstjejer och tonårstjejers osäkerhet. Mm. Och hur är det när man ska börja bestämma över sig själv och med gränssättning. Mm. Och, alltså det där. Så det spelar in i det här. Absolut. Och kan vara bra att veta om man funderar på läsaren. Och är också bra att veta om man funderar på läsaren. Absolut. Eller ge den till en tonåring i sin närhet. Absolut. Ja, men 2 tvåor då, helt enkelt, från våra recensenter. Men om jag förstår det rätt, även med viss potential, stark början och sådär. Ja, jag hoppas hon släpper fler böcker. Det är för jag menar, det är få författare vars första bok är deras bästa. Verkligen. Verkligen. Till skillnad från Bra band så är oftast författarens första bok inte deras bästa verk. Bra liknelse. Ja. Så stämmer det helt och hållet, vågar jag påstå. Ja, men härligt. Tack för att ni har berättat om häxdottern och tack för att du har tittat. Har du läst boken? Håller du med oss eller tycker du något helt annat? Lämna jättegärna en kommentar. Nu under 2024 så behöver vi också mer folk till Fantasykanalen. Så om du är ett fan eller gillar svensk fantasy och vill vara med och göra en insats får du jättegärna kontakta oss. Vi behöver klippare, men kan du hjälpa till med något annat så är du välkommen att höra av dig. Du kan hitta kontaktuppgifter på vår hemsida eller skriva ett meddelande på Instagram. Och glöm dessutom inte att följa oss när du ändå är inne på Instagram. Tryck på följ där, dela gärna med en kompis. Prenumerera också på oss på YouTube. Så ses vi nästa gång. Tack för idag!